Allting började för 2 somrar sedan. Jag träffade en kille och vi blev väldigt snabbt väldigt bra vänner. Och på 9 år så sa han att han var kär i mig. Jag hade ju samma känslor för honom, men jag ville inte riktigt erkänna dem då. För varken mig själv eller för honom. Efter 9 år så flyttade han iväg. Det blev ganska tomt här hemma i Stockholm. Det var när han var borta och jag inte kunde träffa honom längre som jag förstod att jag var kär i honom också. Vi kör 1, 2, 3. Och nu så tänker jag berätta det för honom. Vi gör det. Det känns bra såklart eftersom jag får träffa honom idag. Det känns otroligt fruktansvärt nervöst. Det är kanske ingen sån romantik som man hör om i böcker, men kanske om böcker om 20. Nu är det typ bråttom här, känner jag. Här. Kom igen nu! Akta bilen! Lycka till. Jättebra. Vad hände just nu? Jag har saknat dig. Den här sängen är till dig. Tack. Den kommer du få mig. Det är så typiskt dig.